Välkommen till uppdrag 5, det näst sista i Operation Wingclip. Bakgrund och resurser har ni redan läst igenom. Så uppdrag 5. Fiendens konvoj blev mestadels utrotad. Fem utav de sju vi hade information om förintades helt. Och lyckligtvis så förstördes de viktigaste. Så deras kortdistansluftvärn är nu kraftigt nedgraderat. Vi räknar med att deras flygfält nu är huvudsakligen försvarat av Technicals. Så mycket för den sponsringen från andra stater. Tala om! Diplomatiska kriget har fortsatt och trots inget slut är i sikte riktigt ännu så svettas Kina och Ryssland rejält just nu. Då det visade sig att i mötet i Korea så talades det om handelsrestriktioner mot deras länder, vilket de tydligen inte gillade. Men sak samma, det är inte vår front. Syrien har fortfarande ett par flygfält som, trots de är dåligt beskyddade, används aktivt. Men om vi lägger ett gäng bomber i dem så kommer de vara i bruk tillräckligt länge för att få dit marktrupper för att överta dem. Några MiG-23-or eller något S siktades inte förra gången vi härjade, så förväntar jag att de kommer denna gången på riktigt. Deras S ska enligt Intel ha gått från sin MiG-29 till en JF-17 och ska tydligen ha blivit befordrad med en störkapsel. Förvänta er en fight med den jäveln. Det har även synts att de verkligen håller på att gräva i botten av tunnan på vad de kan kasta upp, så äldre varianter av flygplan bör förväntas, även ifall de praktiskt blir kanonmat. Så, medan folket hemma gapar om att ryska och kinesiska politiker ska till internationell domstol, så är det dags för oss att lägga bombmattor på flygfält. Och då har vi bekräftad hotbild. JF-17. S-pilot, störkapsel, har sina Fox 3-or. Väldigt farlig. Typo, det ska stå MiG-23 här. Technicals med 50 cals. Obekräftat. Andra diverse markfordon. Kan ju fortfarande finnas stridsvagnar och sånt kvar. Och MiG-15 har siktats på ett av flygfälten. Brytpunkter och uppdragsdetaljer. Hornet har inte många brytpunkter alls, bara 2 stycken. Bassel och Hama. Eftersom de är cap så får de 6 stycken AMRAMs, 2 stycken 9X och 3 stycken X-tankar så de kan hålla sig uppe länge. Viper är de som får väldigt många. För brytpunkt 1 är Bassel, brytpunkt 2 är Hama, brytpunkt 3 är Damaskus, brytpunkt 4 är Tias, brytpunkt 5 är Palmyra och brytpunkt 6 är Tabka. De får 2 AMRAMs och 2 Sidewinders. 4 stycken Maverick med TV-cykeln sitter förmonterade, men ni får lov att byta ut det till hur många och vilken variant som helst utav Mavericks. 3 stycken X-tankar, Lightning Targeting Pod. Rekommendation med Mavericks, ni kommer nog vilja boresighta om ifall ni byter Mavericks eller beväpnar dem senare. Talon Flight, våra Strike Eagles, brytpunkt 1 är Bassel, brytpunkt 2 är Hama och brytpunkt 3 är Damaskus. De får 2 AMRAMs och 2 Sidewinders, 2 X-tankar, 12 stycken Durandal-bomber och en GBU-10 ifall ni hittar någonting roligt. Viggen, brytpunkt 1 är Abu al-Duhur, brytpunkt 2 är Hama. Målpunkt 3 är Tias, målpunkt 4 är Palmyra och målpunkt 5 är Tabka. Ni får 16 stycken high drag bomber, 2 sidewinders och en X-tank. Så Thunder och Talon Flight kommer båda lägga bombmatta på sina flygfält. Talon har hand om Damaskus, för jag förväntar mig inte att det blir fler än 2 Strike Eagles högst. Thunder har hand om Tias, Palmyra och Tabka. Vipers är menade att agera understöd till de 2 olika flighterna, så jag rekommenderar att samtliga Vipers delar upp er av vilken flight ni hänger med på. Och ert uppdrag då är att rensa eventuella hot som finns. Huvudsakligen blir det Technicals, men kan finnas fler grejer. Hornet är cap och samma historia där. Skipper på 1. 2, 1,5.
spawn, kör dig på 121,5. Sugar, hör dig på 121,5. Gött, 5-5 på båda. Jag tar målpunkt B3. Ja, men då kör jag M4 Palmyra. Ja, då går vi spons på brytpunkt 5 alltså. Korrekt. Jag kollar lite på hur runwayet ligger och kommer man in med riktning 270 så kommer man på i banans riktning ungefär. Lever det. Ja, det är bara att ni rapporterar in när ni är klara. Yes, ska vi se, sjöplan är det va? Och vad ska man ha för avstånd på bomberna? Jag har satt 40. Jag har satt 60. Nej, då sätter jag 50 bara för att. Ja, det var den jag skulle ta. Ja, Skippy är redo. Ja, trean klar. Då drar vi iväg. Läge, napp. Shooter roterar. Skip roterar. Sponsor roterar. Shooter max 6. Direkt mot målpunkten alltså, varsin. Vi passerar brytpunkt 2 först och sen så in mot målpunkt, varsin målpunkt, ja, stämmer. Det blir världens omväg för mig, men okej. Nu ska vi gå enligt så som det står på dokument. Det är bara det att jag försöker ta reda på hur dokument stämmer för mig, därför att jag har matat in konto eller koordinaterna igen. Se. Jag är inte helt övertygad om att mina koordinater är rätt inprogrammerade bara. Får ni upp att brytpunkt 2 är ungefär 6 mil åt det håll jag flyger? Ja, jag har 7 mil åt det håll vi flyger. 7 mil har jag nu. Okej, då litar vi på att det stämmer så vi fått bevis om motsatsen. Thunder lead. 40 km till målet. Jag går in i attackfart.
Intruder, påbörjar anfall. Bomber iväg! Thunder One. God verkan i målet. Rondiga rövardotter. Thunder One på vägen. Shooter bryter över banan. Skippy bryter över banan. Shooter på final. Reverserar. Skip for final. Shooter taxar fortfarande på banan, men du borde ha tillräckligt mycket av banan fri. Jag står till vänster och landar till höger. Landa höger bana i fältet.